Shimadas Sushiakademiというお寿司屋を経営しています。Idag berättar jag lite grann om wasabi. Gillar ni wasabi? Den starka kryddan. Det är grönt pepparrot. Det är det. Många kanske har upplevt att liksom ta lite för mycket wasabi och som tårarna kommer och så. Så här. Men Ja, men det skulle jag tro. Mm. Det är så
ました。今度その先に実際のそのスマホテレビ送ってきてもらってもらえてやるだけ。食べたい。食べたい。食べたい。食べたい。これ少しあげようか。ちょっと紙袋で何かでユス。つまりキャン。Jag dricker på morgonen lite grann och sen är det ju koka vatten och sen kan dricka. Det är det också jättegod. Så att då ne sur. Kolla sur där så man kan använda för något lite saft. Det är det. Dressing. ああ、別にもしよかったら、うん、このままちょっと飲むと酸っぱすぎるからね。で、ちょっと酸っぱから。うん、うん、うん、こんな感じで。